Na, Leute. Fist, fer aber der Kundgera Oschens Uidrotta Naun, heiren wir lauten Uidrotta Fölsche Uihewe Skerra fram Ur, Ui Farna Aare 2020. Hier ist dafür da ein Rekvare, ein Swimjare und ein Fußballspieler, som er Ui Uppskotte. Uidrotta Naun 2020. Det som Ui Uppskotte lever Uidrotta Naun 2020 her. Var Erlingstøtt Eidsgård som svimmer for hans svimmerfella. Var det en av beste svimmerne landmån, og vann alle sine kappinger da FM og Stuttgart var i november. Sverre Sandberg Nilsen, Europa-mestere. Sverre vann EM-godel i Posnan i Polande, her han vi en samfrønd i endersportiskekva i alle målstøt til Viks, og kom først til romalsikna. Og Jon Simon Edmundsson, som var en av liklaspilleren Jarmenia Bielefeld, tar lige flott opp i bundslikna i 2019. Jon Simon reisen i eneste forengår som har spalt og skorra mål i fotballskapning og så høvun stige. Ja, og vinneren av oss som flott å høre noen Sverre Nilsen. Sverre Sandberg Nilsen du løtende av Venningarlevet i Portugal og du teker Batjans av Bjartne imot i Heirudon utvult. Hei, alle sammen. Tusen takk for henta heiren som årsens utrettene av 2020. Det er veldig deilig at bare at jeg slipper å være nominere over i følgen som årsens utrettene av. Og det er helt fantastisk at jeg kan vinne henta heiren jeg. Jeg vil gjerne si takk til mine familie som alltid er fyrt med og som har hjulpet meg ser han jeg kjøkken om. Att lyssna på henne. Och jag vill nästan till att säga tusen tack till att jag var stola med och att det följer som följer vi i mina karriär. Det betyder sedan jag följer mig att jag vet att jag har så god en uppbackning hemifrån. Åttan tecken att så har jag nog inte öppnat det som jag har gjort här i Berget 2019 och i 2020. Tack för det. Förrst Europamastaren hever vurscht att vi avreger och medvisar vänjning ber till att röka ner om och hoksande malum. En som hever steg under linjen i honom och drick för färerna är systeren Elsa. Henne hittar vi i Köpenhavn i Vikne. Bortstøyen, han årsens utrettet da han testen og 20. Hvordan skal du ha tapet til at Sverre atrier årsens utrettet da? Jeg har alltid at han gjør reglene ikke på sjur. Han bruker alle sine tog på det. Og han, ja, jeg vet ikke, 25-30 timer om viken av treneren. Og utover til så bruker han nesten tog ju på att han äter och stretcher ut och gör allt det där eka som kräver till att han klarar sig så väl. Nu är du rätt att ta till pass för att bygga Danmark och en examen så är det ett övervant för det att Sverige kom helt till som han kom. Övervant? Nej, alltid inte. Särskilt att jag såg ju gosse när han lägger ut alla dina och alla vänner jöknon och öllon punkton. Så han så rejält disciplinerad var. Alltså, helt klart han mest disciplinerad i personer som jag känner. Bara till att jag skulle finna motivation att affära och vänja. Tvär från dagen och tvär en halvan tumma gränsen och allt det som ligger i mitteln att allt hans liv är bara strukturerat efter att uppnå att ha bästa resultatet som är hans mål. Nu är det som du vänjer, professionella vänjer och så vidare, men du är som syster och först du hjälpte hon bakom att det är Ja, jag har åknat med till honom, men jag vet inte att han lyckas som hever åknarna sparra vid. Ta det är forskjelliga ting som vi mötas regelbundet och så här har vi ja, felaktsintresser och sådana saker som tänker det när man är på tammatan att vi bägge en gång högt upp i mät och kunde lägga som jobba i blåster till en annan och sådant.
Ja, nu är Sverige så i Portugal vänliga löv. Kan du säga att han är att bli varsin utrottning av den följen? Jag har alltid att ta på förra på Tui Ordanek fyrjan. Tui att han vet att eller det här är Lukas med bevis på att det här är stor uppbackning från följen. Det här som han kommer från och ta på Tui Nek för att man får en sån stor hajur. Självt man fick han nästan senaste år men det trick vi är bara så att äka hela klappet att han färdar att tror jag. Sverre Sandberg Nilsen är alltså årsens utrotta namn 2020 till och vi tog. Vi tar var en haj